åt det där. Match mellan Haninge och Sorunda. Fin start. Det är dagens andra match. Vi var i Tumba på förmiddagen. Spelar 15-15, 99. Efter en jättefin första halvlek som vi ledde med 5 bollar, förlorade vi den andra med 5. Så 15-15. Här ser det ut att kunna gå lite bättre. Jag får 2-0 efter 50 sekunder. Hilda!
Thank you.
Jaha, då har vi spelat 11 minuter utav första och det står 9-0. Spel mot linjen. Efter 14 minuter första så har vi alltså 11-0. Bra, Hilda!
Snäll, det kunde sluta illa. Första halvlek, vi har 16-1 till Sorunda. Ja, det går fint. Går det bra? Hänger du med? Ja, ja. Det är knappt. Det är lite den här halvlen. Ja, det är andra halvlek det händer. Ja. Nej, vad synd när det är förra matchen. Nej. Ja, de drog ett men det är ju jättebra. Och det är jättebra. Ja. Ja, det är fint. Med fem bollar. Ja, det är liksom... Det är inte fan. Nej. Nej, för det är en jättedum matchen. Ja, matchen när man lägger upp. Vad är det du såg? Det var min. Ja, det var ju klart. Ja, jag vet.
förra. Ja. Drar ihop till match igen. Fan var det där? Kom då! Direkt så kommer man till filmar. Vi har återmatch här då. Andra halvlek. Hane och Sorunda. Kul att se Sandra på linjen.
Isabelle inne med vänster. Thank you.
Friskt vågat. Alltså 24-2 efter snart 13 minuter av andra halvlek. Thank you.
formationen får någon form av styrketräningspass här i slutet av matchen. Spela oavbrutet i 5 minuter nu. Ja, det är bra. Yeah.
Matchen slutar 34 till Solna.